Hej! Det här är min Let's Play Minecraft igen. Jag tror att det var del 3. Då går vi in på den. Hoppas den inte laggar lika mycket. Eller så. Vi kan ju självklart göra ett större hus. Men det där var bara så att jag har haft natten just då. Okej, jag tror att jag har på rad. Ja, då får vi väl bygga ett svärd. Nej. Så där. Och två svärd. Nej, det är på baseball. I alla fall. Nu ska vi bygga ett nytt hus, för jag tyckte det här huset inte var stort. Vi kan det på natten nu när vi har på. Creeper farm också. Det kommer ju bara dö nu. Får jag inte göra. Sprängde inte. Jag dödade dig. Nu är den bakom mig. Eller? Nej. Okej, det kanske så att vi skapar peaceful ändå. Jag vet inte. Okej. Ja. Nej. Vi vill i alla fall större bara för det. Kanske inte är världens snyggaste, men det är bara ett hus som ska vara lite större. Vi kan ha en grotta i då. En gruva eller? Ja. En sån här peaceful. Eller jag har sett på peaceful bara för att. Och som. Ja. Nu har jag 90 GQs. Det är iväg. Jag ska testa min av dem. Jag använder inte andra ställen. Vill jag inte göra. Inte när jag filmar. Så. Ingången. Helt enkelt. Ingången blir här. 1, 2, 3, 4. 3, 4. Okej, vi tar 2 dörrars ingång. Så där. Ja, det är ganska snyggt. Jag tror inte att allt kan räcka, men en del. Ja, det kommer räcka. Så. Bra. Ändå ser man bättre nu. Nej, just det, nej. Jag märker. Oj. Ja, nu kommer man se man lite bättre också. Hoppas att det inte ser ut som att det laggar på det videoklippet. Ja. Frågan är mycket trävar. Man stärka. Räcker man. Nu tror jag att man tror. Så jag lovar att jag ska gå in på min server. Sådär. Oj, fan. En yxa. Ja, vi väntar snart.
jag springa fort. Nej, det laggar så mycket. Är det buggat? Om man inte ser. Okej. Vänta. Ja, det får bli så här högt. Jag vill... Det var ett snabbt vid bakla. Ja, inte mycket starkt. Ska vi gå upp och prova det här tycker jag. Eller ska jag göra till dörrar? Eller kan jag göra dörrar också? Workbench och sånt. Fast det är klart att vi kan. Jag tror nästan att vi har råd att golv. Eller kan göra golv med. Och i nästa avsnitt i alla fall efter det här avsnittet så ska vi nog leta får, tror jag. Okej. Dörr. Ja. Fan. Bra. Så där. Ja. Eftersom det är en ganska stor golv så kommer det ta en sån tid. Ja. Åh, snart farligt. Vi kör lite fort nu bara. Och jag vet inte om det här går fortare nu. Eller vad? Nu tycker jag att jag ska avsluta det här avsnittet. Ha det bra, hejdå!